Det är hemskt trevligt att vara här. Jag har dessvärre inga anknytningar till Värmland via släkt och vänner, men jag har varit i Sunne en gång 1990 på en smärtkongress och jag har haft en smärtutbildning, en tvådagarsutbildning för läkare i Karlstad för rätt många år sedan, men jag tror det var bara 10 läkare den gången. Jag är imponerad av uppslutningen här. Jag har blivit lite handelsresande i smärta då, sista som pensionär eller halvtidspensionär sista halvåret. Jag har varit på 7-8 ställen, jag har 5 kvar. Och sist, för inte så länge sedan, var jag i Lönsboda, någon som vet vad det är, i norra Skåne. Kulturföreningen, jag är ju författare då, så att det står författarkväll på inbjudan. Och jag vet inte om det här ämnet var avskräckande, men det kom 10 stycken i min ålder, alla med hörapparat. Men det var hemskt trevligt ändå. De blev faktiskt väldigt intresserade. Jag tror inte heller någon av dem hade någon kronisk verk. Utan det var vanligt folk, som det heter. Nåväl, jag tror jag ska släcka ner den där lite grann. Jag tänkte lägga upp det så här att jag pratar ungefär 40-45 minuter. Och det är väl ungefär vad vi orkar med. Och sen tar vi en bensträckare på 10-15 minuter. Och jag vet att arrangörerna har serverat lite frukt och annat där borta. Lite broschyr. Jag tog med själv några böcker om det är någon som är intresserad att inhandla den av mig efter avslutningen till lite subventionerat pris. Jag har ju frågat mig många gånger varför jag gör det här, varför jag är ute och pratar på detta sättet och är rätt så kritisk då mot min egen yrkeskår och sjukvården. Men när jag har jobbat som smärtläkare i 20 år och nu är jag så pensionär, och när jag tänker tillbaka så är det klart att jag minns ju allt det positiva, alla nöjda patienter, hundratals, där de till och med gav uttryck för att vi hade räddat livet på dem. De hade lika ont efteråt, men vi hade räddat livet på dem. Och det var väl att det vi kunde bidraga med var en bekräftelse, vilket är en väldigt viktig del i att orka gå vidare med sitt lidande. Att få en bekräftelse från sjukvården. Min bakgrund är den att det här har gjort mig då lite upprörd. Att jag har skrivit en bok om det, det beror ju på att jag var inte alls inne på det här området från början. Jag började som invärtesmedicinare då på ett stort universitetssjukhus i Mellansverige och blev då så kallad subspecialiserad. Jag skaffade mig specialitet i blodsjukdomar, hematologi heter det. Och doktorerade på det efter några år, och då var jag ganska trött på det akademiska käbblet och armbågarna som förekommer även i den branschen, så att jag slutade och valde då att bli distriktsläkare, som det hette förr i tiden, på en stor vårdcentral i Helsingborg. Och visserligen hade jag varit ute och jobbat en hel del som allmänläkare under min specialistutbildning till invärtesdoktor. Men när jag kom till Helsingborg så var det något av en chock, därför att hälften av patienterna sökte då för symptom som jag inte kunde diagnostisera någon bakomliggande sjukdom. Och den stora gruppen var då kvinnor med långvarig värk, och de hade tjocka journaler och hade vandrat runt. Och jag begrep ju ingenting, jag hade inte en enda bok som jag kunde slå i för att förstå vad det här var för någonting. Och som invärtesmedicinare var jag ju van att skicka folk på utredningar, röntgen och blodprover, och det gjordes ju i det oändliga. Och när jag berättade för patienterna att det var inget fel på provet och röntgen var bra, så blev de inte glada. Det brukar andra patienter bli. Och det bekräftar just detta att man vill ha en bekräftelse. Vad är det som har hänt i min kropp? Jag måste förstå vad detta är för någonting. Att det var på det sättet begrep jag långt, långt senare. Men det var alltså en kulturchock då att komma ut i den här, vad ska man säga, den oskyddade sjukvården där man möter liksom människor direkt från gatan, som det heter, alltså den
primärvården och öppenvården. Man jobbar på ett sjukhus så är det ju flera filter så att säga. Och när patienterna till slut kommer då till specialisten så är det egentligen bara ett litet fåtal sjukdomar som kvarstår. Så att det är lättare att hitta diagnos. Hörs det bra fortfarande? Okej. Okay. Jag tyckte det här var väldigt spännande då, för att ett skäl att lämna det stora sjukhuset var ju att jag var intresserad av humaniora och det som heter medicinsk psykologi. Så att jag blev intresserad av smärta och jag gick en del kurser, och detta var i början på 80-talet. Och det gick en kurs i Borås, en veckokurs i psykiatri, för att då var ju uppfattningen att eftersom man inte hittar någon kroppslig sjukdom så måste det ju vara psykiskt. Och det är den här gamla uppdelningen från 1700-talet där man delar upp människan i kropp och själ. Och mellan dem så är det alltså i psykiskt och kroppsligt, och där är liksom vattentäta skott. Det finns ingen kommunikation. Så att hittar vi inget kroppsligt så måste det ju vara psykiskt. Och för att då få veta vad det var för psykiskt så gick jag den här kursen, och det här har jag faktiskt skämtat en del om i boken också. Det vi fick lära oss då, det var ju att de som har långvarig värk, ja de har värk, det har de säkert, det kan vi inte veta. Det finns många som hittar på och som överdriver. Men de säger i alla fall att de har värk, men den här värken beror på allt elände de har upplevt i ungdomen med misshandel, sexuella övergrepp och annat. Och tanken på de hemskheterna väcker så pass stark ångest så att det måste då omedvetet blockeras av psyket. Och istället så utvecklar de omedveten smärta. Och det är bättre att ha smärta än att ständigt gå och tänka på det man varit utsatt för. Och därför blir värken som en protes, en krycka på vilken man haltar fram i livet. Och jag fick lära mig att den här modellen kallades för protesteorin. Och det var väldigt befriande då för mig som doktor, för att då var ju budskapet det, så att när de här söker läkare och säger att man vill ha hjälp med smärtan så vill de innerst inte bli av med sin smärta, därför att det vore att slita från dem kryckan, och då väljer allt det här gamla upp och då kan de få svår ångestsjukdom eller bli psykotiska. Så att när patienterna kommer ska du bara sitta med armarna i kors. Och då undrade ju vi, vad ska vi säga då? Och då fick vi veta att ni ska bara upprepa sista ordet. Så ser patienten att ni kan hålla en konversation igång och ni framstår som duktiga terapeuter. Jag har så ont i foten. Foten, ja det är mellan stortån och långtån. Mellan stortån och långtån. Ja, det började för 3 år sedan. För 3 år sedan. Ja, det var en dåre som körde över, som tappade en sten på min fot. Tappade en sten på, så hör man liksom konversationen igång på det här sättet. När jag kom hem med det här, så innan jag berättade för min fru, så visade det sig att hon är socionom, hade gått en liknande kurs, och det utspann sig en väldigt underligt samtal vid köksbordet den kvällen där vi testade det här på varandra. Sen är det ju så att speciellt kvinnor med fibromyalgi, de pratar väldigt mycket. Det var en smärtläkarkollega som är specialist på nervvärk som sa det. Han tyckte inte om fibromyalgikvinnor, för de pratar så mycket. Och man måste alltså begränsa dem. Och de är väldigt spretiga och ostrukturerade. Och därför så gick jag en annan kurs. Och där fick jag lära mig då att man skulle ha en, som det heter på skånska, en ägarklåka. Alltså ett sådant här matlagningsur på skrivbordet. Så att när fru Johansson kom så sa, varsågod, och så upprepar man sista ordet. Och så sa han, sagt, du har 20 minuter på oss. Och om du inte är klar på 20 minuter så bryter jag det mitt i en mening. För jag har 15 andra som väntar i väntrummet. Och då sätter klockan här. Så den ringde den 20 minuter. Då bröt man samtalet. Och så fick patienten gå. Så att protesteorin, upprepa sista ordet och ägarklockan, det var liksom receptet. Och det blev ju total katastrof i de flesta fall. Det var ju, det har jag beskrivit en doktor här i boken som lite tillspetsat använder den här tekniken, där en patient går ut och frågar sköterskan om doktorn är riktigt klok egentligen. Vilket man kan förstå. Det är klart det finns patienter där bakomliggande trauman och ångest skapar en inre stresssituation som kan
påverkas smärtnervsystemet så att det blir överkänsligt. Men mitt intryck och många, de flesta av mina kollegor, är att det är en väldigt liten grupp egentligen. Utan det vanligaste är att först kommer värken, sen kommer frustrationen, ångesten, sömnproblemen och depressionen. Inte tvärtom. Men det trodde man på 80-talet. Nåväl, då tänkte jag ska bli smärtdoktor då, för att det här måste jag begripa. Och när jag lämnade det här tramset med ägarklockan och det, så gjorde jag precis som vi hade lärt oss då på det stora universitetssjukhuset, att vi skaffade oss kunskaper. Det fanns mycket litteratur, det fanns 10 vetenskapliga tidskrifter om smärta som jag aldrig hört talas om. Och allt det här ingick ju inte då i min läkarutbildning. Det var ju därför man blev helt ställd när man kom ut och mötte verkligheten. I Linköping, där var då på det sjukhuset som universitetssjukhus, där hade vi vetenskapliga seminarier varje vecka med inbjudna föreläsare då som berättade om olika blodsjukdomar. Och vi åkte på sådana seminarier runt om i Sverige. Vi åkte på alla stora internationella kongresser när det gäller smärta. Så att vi var 2 läkare, vi utbildade oss verkligen. Och vi upptäckte då att det fanns lika mycket fakta och vetenskap bakom den kroniska smärtan för att förstå den, precis som det fanns bakom blodsjukdomarna. Men problemet var då att då var jag med och startade smärtkliniken i Helsingborg 1990. Och vi märkte ju då ganska snart att vi inte riktigt blev tagna på allvar, precis som våra patienter. Att vi sa vi hade kunskaper, vi skrev ju utlåtande till trafikförsäkringsbolag för nackskadade. Vi skrev sjukintyg, utlåtande till Försäkringskassan. Men vi hörde ju då patienterna komma tillbaka och berätta att det där intyget som du hade skrivit på 2 sidor, det skrattade doktorn bara åt och sa att den här sjukdomen finns inte. Och slängde det i princip i papperskorgen. Och det där var ju lika frustrerande och förnedrande för oss som hade verkligen ansträngt oss att tränga in i det här området rätt vetenskapligt. Och då förstår vi att det här smärtområdet har tydligen väldigt låg status i sjukvården. Av någon anledning. Och det ska jag komma in på här under kvällens föreställning. Lite var lite om det. Sen kom ju det här. Jag kan berätta avslutningsvis också det här med utförsäkringsproblematiken, alltså nya regelverket i Försäkringskassan, som ni vet, det stod ju jättemycket i tidningarna om det för 2-3 år sedan. Nu verkar det som att det intresset har svalnat helt. Det är precis som att det är ett normaltillstånd nu att man blir utförsäkrad och det blir inga skriverier i tidningarna. Det hade vi levt med ända sedan början på 90-talet egentligen, så att vi blev inte förvånade när det här dök upp. Men det dök ju upp i media egentligen först när andra grupper än de som med långvarig smärta drabbades. Ni vet, var en del cancerpatienter som råkade väldigt illa ut i Stockholmsområdet, och det var mycket, Aftonbladet Expressen skrev om det här, det var ju riktiga skandalreportage. Då undrade vi liksom, varför har inte media tagit upp detta tidigare? Därför att våra smärtpatienter har upplevt det här i 20 år. Och det kommer jag också beröra lite grann här under kvällen, hur jag ser på det och hur det blev med det. Ja, vad var det mer jag tänkte säga? Vi hade alltså väldigt många nöjda patienter. Och oerhört tacksamma patienter. Jag tror jag har jobbat inom många områden under mitt läkarliv. Men jag tror jag aldrig har mött så tacksamma patienter som de som har långvarig värk. Och då pratar jag om fibromyalgi, whiplash-problematik, ryggpatienter. Och en annan stor grupp, nämligen då mest medelålders kvinnor med kronisk belastningsverk i nacke och axlar. Då via ensidigt arbete. Men det jag kom ihåg då när jag satte mig ner som pensionär, det jag kom ihåg när jag såg tillbaka på de här 20 åren som smärtdoktor, så var det inte de nöjda patienterna. För det är, liksom, det är en självklarhet att det vill man ju ha när man jobbar i vården. Och det finns ju inom mängder av områden. Utan det jag kom ihåg, det var det här eländet då som patienterna berättade att de hade gått igenom, och även det elände vi hade gått igenom på vår smärtklinik och som man gör på många smärtkliniker fortfarande runt om i landet.
Så jag tyckte jag hade upplevt någonting som var viktigt att förmedla, och då tänkte jag skriva en bok om det här. Och jag har aldrig skrivit en sån bok, jag har skrivit en hel del vetenskap men aldrig en sån här bok. Jag tänkte jag måste, det måste ju då vara så man inte somnar när man läser den. Så jag gick en del sådana här skrivarkurser då, och där får man lära sig, låt det värsta hända som kan hända i en situation. Det får inte vara några halvmesyrer, för då somnar folk. Och därför har den då blivit, som ni vet, ni som har läst den, lite tillspetsad här. Var det inte säkert att den har blivit så vass i kanterna som den blev. Men å andra sidan så har jag fått respons på att en del tyckte att det var ganska positivt, den biten också. Men jag hade i alla fall en historia att berätta. Och jag vill inte bidra till eländet i dagens samhälle, men ska man kunna förändra någonting så måste man först se det som är fel. Och lösningarna till de här problemen har funnits hela tiden. Hela tiden, om någon hade frågat oss som jobbar i den här branschen hur man skulle lösa detta. Och det gäller sjukförsäkringen, och det gäller bemötande, och det gäller den dåliga smärtsjukvården som man har försummat att bygga upp. Så att jag hade fått en inblick bakom kulisserna, hur det kan gå till, och jag tyckte att det fanns skäl att sprida detta. Och då blev det den här boken då, med den här konstiga titeln då, som jag ska förklara strax vad det är för någonting. Så att de sista 20 åren, de här två decennierna, nu ska jag peka med min gröna, här ska vi se om du får in den. Det var mina smärtläkarår, så att säga. Så här ser boken ut. Och det här är Afrika. Och där sitter en huvudperson, han heter Martin Lehmann, som är svensk doktor som jobbar i FN-tjänst. Det här, vet ni vad det är, försäkringskassan, det här är nervceller och det här är förgiftade muskler hos en doktor i boken som råkar illa ut på slutet. Jag hittade det här faktiskt i Aftonbladet då, att människor kommer i kläm, det som man säger oundvikligt i varje samhällsförändring. Ja, det är klart att det är det, men på vilket sätt om man kommer i kläm och hur många är det? Och här handlar det om en jättestor grupp som verkligen kommer i kläm. Det här, jag vill säga att det här är ingen politisk kritik egentligen, utan det är mer systemkritik, därför att det här eländet jag ska berätta om påbörjades under Göran Persson-regeringen, och sen har alliansregeringen tagit efter och kört vidare i samma spår. Så att det är ett system. Han, huvudpersonen i boken, är kritisk mot statsmakten, så att säga, mot systemet. Jag ska inte berätta i detalj vad boken handlar om, för det här är en ung sköterska på intensivvårdsavdelningen i Malmö som heter Johanna Lehmann, som är dotter till den här mannen i Afrika, och hon jobbar där på intensivvården. Hon blir påkörd då på väg till jobbet tidigt en morgon och får en sån här nackskada då, en whiplash-skada, med allt elände vad det innebär, och försöker komma tillbaka till jobbet flera gånger, men det misslyckas. Och det som har hänt, och det har jag beskrivit noggrant i symptomen och förklarat, tror jag, det är att hon har drabbats av det som man menar idag ligger bakom kronisk smärta, nämligen att nervcellerna i ryggmärgen, här kommer alltså retande signaler från muskulaturen, nervcellerna blir alltså överkänsliga, det kallas för sensitisering eller central smärtförstärkning, så att går det in en signal så får man 15 signaler som går upp hit. Så man får alltså en enormt kraftig smärtupplevelse vid minsta rörelse eller belastning av muskulaturen. Och sen påverkar det då att man blir rädd och förbaskad och irriterad, och så går det signalen ner, och så förstärkt, och så går det runt på det här sättet. Så att det ska jag återkomma till. Så att den långvariga smärtan är inte längre diffus, obegriplig, utan den är för oss som jobbar i branschen väldigt tydlig och enkel att förklara för oss själva och för patienterna. Ja, boken beskriver då ett antal doktorer då som är mer eller mindre elaka. En del har jag faktiskt hämtat från mig själv som ung och oerfaren läkare. Va? Så att det är svårt att kritisera detta egentligen.
Jag har lagt in lite sådana här dokument. Det här är ett mejl där Johanna då skickar ett mejl till pappan i Afrika och berättar att hon mår jättedåligt och hon skickas runt till sjukvården och hanteras dåligt med bedrövligt bemötande på olika håll. Och pappan jobbar i Afrika och när han inte jobbar så åker han ut på savannen och sätter sig och skriver i sin dagbok. Han är nämligen nybliven änkling och han har så lämnat Sverige i protest mot den havererande sjukvården. Han ser sjukvården som ett sjunkande skepp. Vilket många av oss gör som jobbar i sjukvården idag. Inte alla delar, men vissa delar av sjukvården. Och han har funderingar kring sitt eget liv och meningen med det hela. Jag läste i tidningen att 80% av Sveriges befolkning är nöjda eller mycket nöjda med sjukvården och det är hemskt glädjande. Men när det gäller den kroniska smärtan som är en jättestor grupp så ska jag påstå att 90% är missnöjda med sjukvården. Så man kan vända det och det är den biten vi ska göra bättre. Jag är hemskt glad att 80% är nöjda med sjukvården. Jag har själv varit patient för inte så länge, drygt ett år sedan, för en rätt otäck historia och jag fick jättebra bemötande och väl omhändertagen. Så att ingen skugga ska falla över den delen. Martin Lehmann jobbar och lyckas rädda livet på den här lilla flickan i en by i det landet där i Burundi. Och det här är hennes farfar då som är medicinman eller shamanen. Så där kommer shamanen in i titeln. Och de blir goda vänner. Hemma fortsätter eländet och Johanna skickas då från den ena doktorn till den andra. Och jag hade hemskt roligt när jag skrev det här för att det är alltså en påhittad historia, det är alltså fiction, det är alltså skönlitterär. Men det som händer i handlingen är autentiskt och har hänt. Allt är verklighetsförankrat. Och sådana här remisser har jag läst en hel del. Ni ska inte läsa den nu. Men där man ser det hela som man hittar inget, det måste vara något psykiskt eller en hysteroid personlighet och så vidare. Ja, det är hemskt roligt när jag gjorde den här. Det var Region Skåne som är då, det gamla landstinget. De har ett vackert pilträd, ett skånskt pilträd i solnedgång som ser väldigt harmoniskt och fint ut. Men det patienterna berättar det är att de skickas runt i sjukvården. Och antingen så går det åt pipan eller så åker de upp åt andra hållet. Så den satt jag faktiskt med en hel dag innan jag fick ihop på ett bra sätt. Ja, det blir problem med myndigheterna för den här tjejen då naturligtvis. Och jag har haft samarbete med ett par handläggare på Försäkringskassan som har samma uppfattning som jag men måste göra sitt jobb. Så jag fick alla de här viktiga blanketterna som var bara att skriva in då, namnen då på den här personen i bokstav. Det här är alltså ett autentiskt dokument som man skickar ut när man drar in sjukpenningen. Vilket drabbar den här flickan då. Och det slutar tragiskt. Det är möjligt att jag hade ändrat på det om jag skulle skriva om boken. Men låt det värsta hända som ska hända. Blir jag intutad på skrivarkurserna så att det hände. Pappan får veta vad som har hänt och eller han vet inte vad som har hänt utan han vill komma hem till dottern så fort som möjligt för att hon har ju mejlat att hon mår sämre och sämre. Och innan han åker hem så drabbas han själv av en svår sjukdom och får bud om att man vill att han ska komma till den här byn där shamanen är. Och där blir han då upptagen i bygemenskapen vid en fest, en nattlig fest. Och sedan så åker han hem till Sverige och då berättar han för shamanen vad som hade hänt, vad som har hänt hans dotter och när shamanen har då varit med i krigssituation i det här landet och har själv deltagit i olika aktioner och vet hur man ska bete sig mot sina fiender så att han går ut i bergskogen på natten och samlar in en del såna här växter som man inte ska äta. Vet ni vad det här är för någonting? Den finns i Sverige också. Spikklubba heter den. Den ska ni inte stoppa i munnen. För då får ni i er det här och då händer det saker. Och det händer i boken också då när han kommer hem och börjar sin vendetta så att säga mot sina egna kollegor som har då förgripit sig
psykiskt på hans dotter så att säga. Så att det handlar då mer om polisingripanden och en del andra saker. Jag tänkte inte säga mer om boken. Om ni är intresserade så får ni läsa den själva. Utan jag tänkte prata om den verklighetsbakgrund då som det hela bygger på, som är inflätat i den här påhittade berättelsen. Alltså bokens teman, och det är då hur är det att drabbas av långvarig värk? Och varför blir det så här att doktorerna inte tar den på allvar? Och varför finns det ingen fungerande smärtsjukvård? Och varför blir man utförsäkrad till slut? Alltså det är liksom grädde på moset här hela tiden när man börjar den här karriären. Det räcker ju att man har ont, tycker man. Så att ni som inte har ont här ska titta noga på detta nu. Det här kom för många år sedan. Socialstyrelsen gick ut alltså med rekommendationer till landstingen att bygga upp fungerande smärtkliniker i hela Sverige. Och det skedde alltså inte. Från och med 95 till 2005 så lades hälften av alla smärtkliniker ner i Skåne, trots att det fanns då direktiv från Socialstyrelsen. I den här boken så skrev man att 7% av befolkningen har kronisk smärta med stort vårdbehov. Och det definierar man på detta sättet. Hög grad av fysiskt och socialt handikapp till följd av smärta. Det vill säga någon form av oförmåga att arbeta i den här gruppen. Och 7% är en väldigt stor grupp. Det är nästan dubbelt så mycket som diabetesgruppen. Och diabetespatienterna har det väl förspänt i landet, men de har ju haft 60 år på sig, men smärtan kanske bara har haft 20 år. Och på en så kallad smärtrehabiliteringsklinik så är det de här, det är alltså långvarig smärta i rörelseapparaten, generell smärta eller fibromyalgi, kronisk belastningsverk oftast i nacke, skuldra, arm, det är nackskadesmärtor och det är rygg- och bäckensmärtsyndrom som ofta är männens långvariga smärta. Så finns det andra typer av kronisk smärta och det är ju neuropatisk eller nervverkssmärta. De behandlas inte på smärtrehabiliteringskliniker utan på anestesiologiska smärtkliniker, alltså på narkosklinikerna. Så där handlar det mer om nervblockader och sådana saker. Men vi samarbetar ju, det är två olika typer av smärtkliniker. Vi samarbetar och vi byter patienter. Och de finns ofta på samma lasarett. Det är inte bara värken som är jobbig då när man har ont, utan de berättar ju då att det minsta belastning så får man en försämring som sitter i timmar eller flera dygn. Och som sällan kommer med när patienten skickas då på sådana här funktionsbedömningar som Försäkringskassan. Att man får göra sådana här trapptest då 20 gånger och det klarar dem. Men sen är de utslagna dagen efter och det kommer aldrig in i protokollet. Och då blir det alltså en felaktig bedömning av funktionsförmågan. För det här är verkligen funktionsnedsättande. Och det här beror på den här smärtförstärkningen i nervsystemet. Det här heter eftersmärta, abnorm eftersmärta. Och sen tappar de känsel i fingrarna och fötterna eller halva ansiktet om man är nackskadad. Rätt så vanligt, ibland halva kroppen. Och då blir man jätterädd och så hamnar man på akuten. Nästa dag så är det borta och man får ingen förklaring. Vi har mängder med patienter som hamnar på akutmottagningen. Många gånger av onödiga skäl. Om doktorerna hade känt till det här, att detta är kopplat till störningar i nervsystemet, så hade man inte behövt göra det så dramatiskt. Och fumlighet, tappar saker, kan inte hålla i pennan, kan inte kamma håret, kan inte hålla i tandborsten. Då kan inte hålla i pennan om man jobbar på kontor. Och så blir det sömnstörningar där man vaknar varje timme och inte utsövd. Många frågar om de håller på att få Alzheimer, men det är det inte. Utan smärtan tar väldigt mycket energi så att man kan tappa alltså minnet, korttidsminnet. Många kan inte läsa en kvällstidningsartikel. Man fattar inte vad som står. Man får läsa om flera gånger. Att läsa en bok ska vi inte tala om. Det har kommit en enormt ny känslighet för stress. Det kan vara buller, det kan vara stimmiga barn när man jobbar på fritid som man klarade av tidigare men inte efter olyckan. Det kan vara skarpt ljus och så vidare. Abnorm trötthet naturligtvis, speciellt hos fibromyalgipatienterna. Många tycker att tröttheten är minst lika jobbig som smärtan, som också sätter ner funktionen. Och så har vi
Många, är man inte deprimerad så blir man det till slut. Så att när de kommer till doktorn då på vårdcentralen som har 20 minuter på sig, så har de alltså väldigt mycket att berätta. Det vill säga att de pratar mycket. Va? Därför att de vill veta, vad är det här? Ja, verkligen, men vad är detta? Vad är detta? Vad är detta? Och i regel får de inga svar på de här frågorna, tyvärr. Vi har mycket utbildningar för läkare idag, gudskelov. Så att jag kan säga också något positivt i allt det här. Det är att 80% av alla unga läkare vill lära sig mer om kronisk smärta. Alltså de unga studenterna. Och sen kommer det här då, depression och frustration, att man blir ledsen, arg och förbaskad. Och det är ett sorgarbete där man, precis som när någon har dött, man sörjer sitt förlorade liv helt enkelt. När man börjar inse att det finns ingen trycka på knappen behandling. Det här får jag dras med flera år i regel. Och man får ingen förklaring, och många, 75% rapporterar, har upplevelser av negativt bemötande på den kliniken vi hade i Helsingborg. Och då hade vi sammanlagt 300 patienter per år som var på utredning under en hel dag och sen var inne under 6 veckor på behandling. Hur ska det gå med jobbet och ekonomin och familjen och framtiden? Och sen fick de då läsa i tidningarna, inte minst på de stora rikstidningarnas ledarsidor, att de hade låg arbetsmoral och det fuskades med sjukpenningen och de var arbetsskyddade. Vilket gjorde att många berättade för mig att de mådde verkligen dåligt och kände sig utstötta av samhället. Inte bara från sjukvården utan även från beslutsfattarnas. Funktionsförmågan kan ibland vara mer nedsatt än vid svår ledgångsreumatism. Och det finns mängder av vetenskapliga studier på detta. Man har mätt upplevd livskvalitet vid 20-30 olika sjukdomar. Det finns ett 15-tal studier. Och de som handlar lägst i alla studier, det är i regel fibromyalgi. Det är den som man har tittat på mest, men det gäller även andra patienter. Och i en studie var det sämre än vid långt framskriden cancer. Och det är naturligtvis att cancerpatienterna, gudskelov, får i regel bra sån här palliativ behandling, och de blir ju bekräftade av sjukvården på ett helt annat sätt. Hänger ni med? Ingen som somnar? Det är bra. Och det här får ju då negativa konsekvenser för den man lever med, för hela familjen och hemarbetet och det jobb man har, fritiden, sjukvården och hela samhället. Det gäller ju vi alla kroniska sjukdomar, men i synnerhet vid det här tillståndet. Och det, jag kan ge exempel på varenda grej här, vad som är jobbigt, men det, då skulle vi få hålla på allt för länge. Och det här har vi presenterat 100-tals gånger då för sjukvårdens beslutsfattare på landstings- och regionnivå och även på riksdagsnivå. Jag menar inte Svenska smärtläkarföreningen, vi är ungefär 200 läkare som är ute och pratar och försöker påverka. Och då tänkte vi att kostnaderna skulle väl ändå intressera beslutsfattarna, och de senaste 300 miljarder kostade det här. Det säger inte så mycket, men det är 5-dubbla totalförsvarskostnader. Nu har vi ju inget försvar, så det säger ju ingenting. Men för några år sedan, för 10 år sedan, sa man att det var 2-dubbla totalförsvarskostnader. Men det här då, 25% av kostnaden av alla sjukdomar i sjukvården, 25%, och det kostar psykiatrin 15, och cirkulation, alltså hjärta, högt blodtryck, 12%. Så att det är för lika mycket som de här båda tillsammans, 25%. Så att det är en stor grupp, dubbelt så många som diabetikerna, och som tar en fjärdedel av hela sjukvårdskostnaden, som inte får någon hjälp. Och det beror då mycket på att man, det här betraktas då som diffust, obegripligt, psykiskt. På 80-talet så letade man fortfarande efter bakomliggande kroppssjukdom, och man opererade och man höll på, va? Och patienterna blev i regel mycket sämre av det. Därför att det var inte någon bakomliggande mekanisk eller inflammatorisk sjukdom som orsakade långvariga verk. Och när man inte hittade någon kroppssjukdom så sa man att det var psykiskt, och det här är sånt ni känner igen, va? Sveda, värk och brännkärring stod i journalerna på 70-talet. Vilket egentligen sa mer om doktorns mentala hälsa än om patientens. Det får man inte skriva idag. Ibland så stod det TPL, som betyder tomta på loftet.
Och så hade jag en dansk kollega som skrattade. Han sa att i Danmark så skrev de G-O-K, God only knows. Och på 80-talet så trodde man att det var en maskerad depression. Den gruppen finns, men det är alltså en liten grupp. De ska behandlas av psykiatri. När man behandlar depressionen så försvinner smärtan. De flesta av våra patienter har en måttlig nedstämdhet eller måttlig depression. Och den kan gå över till en svår depression, och då är det viktigt att behandla den för att man ska kunna hantera sitt smärtlidande bättre. Så att då blir de mindre irriterade, de blir piggare, de sover bättre, mindre deppiga, men värken är kvar. Och det talar för att depressionen är en följd av smärtan. Och i den debatt som har varit, och jag kommer visa detta, att i flera statliga utredningar som föregick skärpningen av regelverket i sjukförsäkring, så användes sådana här begrepp som att det är diffust, det vill säga det är obegripligt. Det är nya diagnoser som några läkare har hittat på. Det är väl han, Jan Lidbeck, och några stycken sådana smärtdoktorer. Det är modediagnoser, det är kultursjukdomar, alltså det orsakas av vår stressade kultur. Eller sjukskrivningskultur, att vi fuskar med sjukskrivningen, och det är vanligt i vår kultur, och då blir det en kultursjukdom. Eller smärta, det är ingen sjukdom, det är bara vad patienten påstår, det är ett symptom, symptombaserade diagnoser. Och det här har alltså upprepats då i debatten om sjukförsäkringen av politiker, myndigheter och media de sista 5 åren, utom sista året då det har varit helt tyst. Och det som har hänt då sedan på 90-talet är att sedan början på 90-talet har vi starkt vetenskapligt stöd för att långvariga smärtan orsakas av central smärtförstärkning. Det vill säga att nervcellerna i ryggmärgen och hjärnan blir överkänsliga och reagerar på ett onormalt sätt. Så att om man då trycker 4 kilo på en fibromyalgi, det kan vara en nackskadepatient också i överkroppshalvan. 4 kilo är det tryck man använder när man sätter frimärke på ett brev. Så att det ska bara kännas som ett lätt tryck. Och då hoppar patienten högt och säger, titta på, aj, vad håller du på med? Och med blixta i blicken. Och de här 4 kilorna har då förstärks 15 gånger, så att det hjärnan tar emot är inte 4 kilo utan det är 60 kilo. Och 60 kilo på en frisk, då får man stå så här. Så att det är alltså den upplevelsen, så att det är en falsk förstärkning. Det är inte inbillat, det är inte psykiskt, utan det är alltså en förstärkning i de elektriska trådarna helt enkelt. Ungefär som man har en mikrofon, jag pratar, om jag viskar här och du skruvar upp volymen på högsta, så blir det alltså en förstärkning. Så att det är en slags förstärkningseffekt av obetydliga stimuli. Och många berättar ju då liksom att när ungarna kommer så här liksom, hallå morsan, hur är det med dig? Så hoppar de högt och sen känner man fingrarna där i 30 minuter efteråt och har ont dagen efter. Det kallas för abnormal after sensation i vetenskapliga litteraturen, alltså abnorm eftersmärta. Och det beror på att de här signalerna förstärks. Och här är den här bilden igen som jag visade. Så där har ni. Och det här kan man alltså påvisa enkelt vid en vanlig läkarundersökning. Det finns 5-6 olika saker man kan titta på. Man kan provocera fram det här på olika sätt. Om man kan teorin bakom det hela. Det finns även objektiva laboratoriemetoder man kan använda för att fastställa detta. Det här är friska gubbar då, där man har sprutat in retande koksalt i skulderbladsmuskel. Det svider som eld, det gör ont. Och så har man märkt ut hur smärtan har brett ut sig här under några minuter. Så att de är lagda ovanpå varandra. Och då, här har man alltså ett normalt nervsystem. Sen så försvinner det här efter några minuter. Här har vi då de nackskadepatienter då, som har sån här sensitisering, förstärkning i smärtsystemet. Sprutar man in samma sak, och det som händer då är att de får en våldsam smärtreaktion. Det strålar upp i huvudet, ner i armen, fingrarna domnar. De blir kraftlösa. Det går över på den friska sidan och strålar ner i fingrarna, och det går ner i halva sidan av kroppen. Och det här är tecken på att egentligen hela ryggmärgen hos den här personen har en ökad beredskap att reagera på detta sättet när det kommer en retning utifrån. Förstår ni? Och det här är några av de smärttidskrifter som vi läser regelbundet, där att detta står i nummer efter nummer efter nummer. Och här är, jag gjorde en sån här sökning på Google, där man söker då vetenskapliga
uppsatser. Då sökte jag på fibro, centralsensitisering, det är den här smärtförstärkningen. Närmare 8000 vetenskapliga arbeten då de sista åren. Och det har jag sagt att det här kan vi alltså påvisa objektivt. Så det här är alltså inte diffust, det är ingen ny diagnos eller moderdiagnos, utan det här är en sjukdom i sig i nervsystemet som man kan påvisa. Här är en objektiv metod där man gör så kallad funktionell magnetröntgen. Det finns bara ett par apparater i Stockholm. En har den här Martin Ingvar, om ni har sett honom i tv, som David Ingvar, Fråga Lund, serien, han är son till honom. Han forskar på hjärnan. Och här är de friska där man nyper hårt. Man nyper hårt här nere i stortån. Och så kommer signalerna upp och så ser man hur nervcellerna ökar sin blodcirkulation. Och då säger den personen, aj, det gjorde lite ont. Och så gör man samma sak på de som är överkänsliga. Och då kommer det en skur av smärtsignaler. Och då ser ni vad som händer här. Så att detta är alltså smärtupplevelsen. Där är de friska, här är de överkänsliga. Men det är samma nyp i tån så att säga. Så man ser verkligen att det är en avvikande bearbetning av nervsignaler i nervsystemet. Så att om vi sammanfattar det här, så att det är en stor patientgrupp, svårt lidande, många har svår funktionsnedsättning, ofta den lägsta livskvaliteten, höga kostnader, tidigare missförstådda och felbedömda, det är det här med kulturdiagnos, nya diagnoser. Och idag finns det kunskaper för att begripa den här problematiken. Och när jag är ute och föreläser för läkare om detta så sitter de ju med stora ögon och tittar på mig. För de minst, de känner ju igen då alla patienter som de har haft. Och de är lika förvånade över att de inte fått lära sig detta under läkarutbildningen. Men det här är alltså ett problem då för sjukvården. Och jag ska ta det lite snabbt, vi ska ta paus om en liten stund. RTP, har ni hört talas om dem? Det är en rapport som kom för några år sedan att vården sviker smärtpatienterna. Om ni drabbas, ni som är friska utav en långvarig värk som inte går över, alltså det har hållit på mer än 3-4 månader och ni har sökt runt i sjukvården och inte fått någon hjälp och det fortsätter och fortsätter. Då går ni igenom ett normalt förlopp. Och varför har jag ont och vad är det här? Jag måste få hjälp. Men ingen, alla säger att det är normalt, de hittar ingenting. Men det måste vara någonting. Och så söker man nya läkare. Doktorshopping heter det från Amerika. Eller så skickas man runt i sjukvården. Och de tjockaste pappersjournalerna har smärtpatienter. De väger flera kilo. Och så nya undersökningar då. Och nej, vi hittar ingenting. Det måste vara något psykiskt. Eller så är det någonting försäkringsbedrägeri. Och detta är alltså från Amerika i Pittsburgh. De har samma problem. Och då blir patienten ännu mer förbaskad, irriterad. Och då ökar smärtan. Och så söker man hjälp på nytt. Och är vi tillbaka där. Och till slut så mår man jättedåligt. Och så går det runt så här hela tiden. Så att de som hamnar på en specialiserad smärtklinik. De har gått igenom allt detta. Har tjocka journaler. Så att när vi får in remissen så får sekreteraren sitta och jobba flera timmar. Ringa runt i alla kliniker. För att få in alla papper. För att vi måste ha alla papper. När vi går igenom detta innan patienten kommer. Så att vi kan svara på alla frågor. Så att dåliga kunskaper i sjukvården, det ingår inte i läkarutbildningen, det ingår inte i sjukgymnasternas utbildning eller i sjuksköterskornas utbildning. Det finns inbyggda systemfel, har det stått i DN om det här med att man sätter prislappar på allting som gör att patienterna remitteras fram och tillbaka mellan olika kliniker istället för att en klinik tar ansvar. Och det har så låg status i sjukvården och det är ingenting som man satsar på speciellt mycket. Och så har det varit i 20 år. Samtidigt då som man sa till oss att de här smärtpatienterna är de jobbigaste, mest komplexa patienterna i hela sjukvården. Vilket vi inte tyckte. Vi tyckte det var lätta patienter när vi hade kunskapen. Men samtidigt som vi hade då så kallade de komplexa patienterna så fick vi kämpa för vår överlevnad. Så att under flera år så hotades att kliniken att läggas ner för att det var ingenting som Helsingborgs lasarett ville satsa på. Men vi överlevde, men andra kliniker i Skåne lades ner av Region Skånes politiker. Och jag skrev då en artikel i Läkartidningen. Jag skickade runt en enkät till alla stora 24 länssjukhus i Sverige. Jag tror det var 1900, vad stod det, 2001. Och frågade hur har ni det? Och alla svarade att det var eländigt. Man fick inget stöd uppifrån. Politikerna var inte intresserade. Man hade små resurser. Man hade brist på personal. Det var allt för långa väntetider.
Och smärtpatienterna klagade över att det var för långa väntetider. När de väl kom dit så var de nöjda, men det är bara en liten grupp som kom till de här smärtklinikerna. Och så har vi doktorerna, bla bla bla, jag har en kvinna som pratar mycket, va? Ont, hon har lite annat också, bla bla bla. Jag ska få prata med doktor Rosenqvist, är han bra? Nej, men jag hatar honom, står det. När jag kom till den här vårdcentralen i Helsingborg så blev jag intresserad då, så att det tog ett halvår, så hade de andra 9 läkarna smygit över sina SVBK på min mottagning, så att jag var en problempatient. Det här är doktor Pork, heter den. Så att smärtpatienter upplevs som svåra patienter och väcker hos läkare då olust, ångest, frustration. Många får sämre självförtroende som doktorer och man känner mindre empati. Va? Det finns mängder med studier på detta. Och den här har säkert en del av er sett. Det här är en svensk undersökning där 250 läkare fick rangordna i en tabell vad de tyckte var finast att jobba med. Alltså högst professionell status. Och det var ju då hjärtinfarkt och leukemi. Va? Där var ju jag och spelade den divisionen. Kommer ni ihåg det? Jag var ju sån. Och sen rasade ner här, så där har ni mjältruptur och ljumskbråck, det är inte kul. Och sen kommer här nere, där står det nu erotik depp. Här är så låg status som de kan inte stava till det längre. Vad är nu erotik depp för något? Är det någon sjukdom som någon har här? Nu har jag varit med, det här är en gammal benämning, det heter neurotisk depression, men hon har skrivit fel. Och sen kommer skrumplever, du vet alla vad man får det utav, va? Och under det kommer fibromyalgi, hon kan inte stava till fibromyalgi här. Så att, vad säger detta? Det sämsta som man som läkare kan jobba med, det som man allra minst vill ha, det är kvinnor med fibromyalgi. De är oönskade. Och om ni inte tror mig så har ni här är en annan norsk studie som är publicerad i en vetenskaplig tidskrift. Det värsta man kunde tänka sig, det var fibromyalgi. Jag tror nackskadepatienter kommer inte långt efter. Speciellt om ni pratar mycket. Och det gör de, för de har nästan samma symptom fast i övre kroppshalvan. Varför är det så här då? Varför har läkarna så svårt med detta? Ska vi ta 2 minuter till? Då tar vi paus. Jo, det har att göra med att det saknas alltså, trots att det har funnits vetenskapliga tidskrifter där detta har, allt detta har stått, så ingår det alltså inte i läkarutbildning. De får inte lära sig om det här med centrala smärtförstärkningar. De får inte lära sig hur man undersöker patienter med långvarig smärta. Hur man skiljer upp olika typer av smärta. Är det nervverk? Är det psykisk smärta? Den där lilla gruppen. Är det central smärtförstärkning eller är det en kombination? Och än mindre om behandling och rehabilitering. Så att vi jobbar för att det här ska komma in i läkarutbildningen under ett par dagar. Alltså, så att de får detta strukturerat. Och då hoppas vi att det kommer att bli annorlunda. Och sen då när man är doktor så blir man alltså deformerad i huvudet. Deformerad i huvudet, som vi säger i Skåne. Eller som fransmännen säger, deformation professionell. Det låter lite finare. Alltså att man blir skadad i sitt jobb på svenska, va? Man blir fartblind. Och det är det att när man är ung läkare, så i varje fall min generation var sådan, vi hade väldigt lite handledning. Jag satte ensam på en stor kirurgisk mottagning första dagen jag var kirurg under den så kallade AT-utbildningen utan handledning med 40 patienter som låg och väntade med plaströr och drän i magen och annat. Och ingen berättade hur man skulle göra. Och man går ensam på akutmottagningen på nätterna. Och man ska helst inte störa bakjouren som ligger hemma och sover, för han ska operera nästa dag. Så det finns såna här regler då man ska följa. Man ska ju ringa, va? Annars kan man bli anmäld. Men om du ringer så gör du fel. Så att det är väldigt kluvna budskap. Man är alltså väldigt utsatt. Och då tyr man sig till de stora docenterna och professorerna. Alltså de idealer. Man idealiserar då de förebilder man har. De äldre läkarna. Och då tar man in den sjukdomssyn och människosyn som de här doktorerna har. Och så lär man sig det. Och det är den här då vetenskapliga biomedicinska modellen. Att man tittar på små detaljer. Och det är vi som bestämmer i sjukvården.
Och vi tittar utifrån på dig, va? Ni vet blindtarmen på 6:an 2 och sånt där, att man benämner patienten med vilken organ som är sjukt. Gallan på sal 4, morilla, ska du gå in till den, säger man och sådär. Det blir alltså utifrån seendet. Och det här funkar egentligen väldigt bra då på många kliniker där det är snabba bud. Men när det gäller smärta då, smärtsjukvård och rehabilitering och allmänmedicin, då måste man ha liksom en helhetssyn. Där man tittar på det biologiska men även hur det har påverkat henne känslomässigt och hela hennes liv så att säga. Och gå in i den här människan och få henne att berätta liksom, för att kunna stötta det så ett inifrån perspektiv. Och då har man till detta följer då en speciell syn på patienten. Alltså hamnar ni på akutmottagningen då så, och är medvetslösa, då kan man inte väcka er och säga nu får du vakna Jan, vi ska sätta dropp, vad vill du ha för dropp? Det går inte, utan vi överlämnar oss som ansvarslösa barn som alltså till våra föräldrar, då, doktorerna, experterna som tar hand om oss. Och så måste det vara på en akutmottagning. Va? Det kräver vårdsituationen, men vi är alltså väldigt passiva. Men det här får man med sig som doktor då, att använda i alla situationer när man möter alla typer av patienter, även smärtpatienter. Och då blir det katastrof. Och det gäller andra patientgrupper också. Så att när, inom då, smärtsjukvården har man en existentiell sjukdomssyn. Först har vi den här biologiska, för vi måste ju se vad det är, vad, om det är sån här smärtförstärkning. Och det är ett vetenskapligt biologiskt synsätt. Men sen, när vi har förklarat detta för dig, så måste du ta till dig denna kunskapen. Du måste vara din egen expert. Du måste vara delaktig i din egen behandling. Du måste ta ansvar för din behandling och ditt vidare liv. Och vi hjälper dig att komma vidare. Så jobbar man med all rehabilitering. Så det är två helt olika arbetssätt hur man bemöter och kommunicerar med patienterna. Och då tycker man att läkarna under sin grundutbildning får lära sig då att på akutmottagningen måste du använda detta, men skulle du jobba inom smärtsjukvården när patienten har fått sin diagnos, då måste du använda den här modellen. Så man måste växla mellan olika sjukdomssyn och människosyn, och det ingår inte i läkarutbildningen. Och där tror jag vi tar lite bensträckarpaus. Jag tänkte vi ska ha lite frågestund på slutet också. Det kommer. Dessvärre så blev det en våldsam anströmning till bokbordet där. Jag hade tänkt att jag skulle ta det efteråt, men det gick inte att hejda. Det blev lavin. Jag sålde 2 böcker till 2 kollegor faktiskt som var tvungna att gå, så det var där det började. Men jag kan berätta att den här boken, om ni köper den i bokhandeln så är den oförskämt dyr. Det kostar någonting på 240, någonting för de lägger på. Det är bäst om ni är intresserade, så om ni söker boken på Google, du vet vad det är, på nätet, så kommer det upp sådana här nätbokhandlar som heter Adlibris och Bokus och så vidare. Det finns även, och där är det olika priser, det finns även sånt här, vad heter det, man gör så prisjämförelse om man ska köpa grejer. Price Runner, där kan man söka boken och då kommer alla priserna upp, och det billigaste tror jag är omkring 190 kronor på nätet. Om det är någon som är intresserad. Jag pratade lite om doktorerna då. Och det pratas ju väldigt lite om det i regel. Men där är ju nog alltså pudens kärna så att säga. Dels att man har dålig utbildning. Att man inte man har ingen utbildning om smärta. Man har ingen utbildning att använda olika människosyn med möten då med olika typer av patienter. Men det finns även andra hinder. Och det är det här som på engelska heter the role of compulsiveness in the normal physician. Alltså att den normala physician, den normala läkaren har någonting i sig som heter compulsiveness. Vad är det för någonting? Är det någon parasit eller någonting? Är det? Nej, det är det inte, utan det är någonting som många har skäl att vara tacksamma för. Och det är alltså det är ingen psykisk sjukdom, utan det är ett personlighetsdrag eller en läggning, va? Som inte är medfödd, utan som man uppfostras till. De flesta läkare går ju på min tid heter det då reallinjen, nu heter det natur, där man är alltså duktig i fysik och kemi och matte och sådant.
Och man skolas in liksom i ett vetenskapligt, lite fyrkantigt tänkande. Där man letar efter sifferexakta verkligheter och det som är objektivt och det man kan mäta. Liksom det är det enda som är viktigt. Och det är den här biomedicinska sjukdomssynen, den naturvetenskapliga, där man mäter och så ser man på patienten utifrån. Men man kanske inte frågar sig egentligen hur mycket patienten mår. Och det här hade jag ju också som ung doktor naturligtvis. Man tycker om och man söker sig till smala specialiteter där det inte är för mycket att lära sig. Jag tror jag ska bli hudläkare. Det är hanterbart. Alltså det är där böckerna bara så här tjocka. Och ska man bli något annat så barnläkare så är det mycket svårare. Och man har perfektionistiska personlighetsdrag och man har alltså lite kontrollbehov. Man vill ha kontroll över situationen man jobbar med som läkare. Och det här är naturligtvis en jättebra doktor om ni möter honom på akuten eller på intensiven. Eller om ni får gallsten så ska ni se till att ni har en doktor som har obsessiva, kompulsiva personlighetsdrag. Därför då är han noggrann och pedantisk och han är påläst. Han har alltså spetskompetens. Va? Då gör han en sån där titthålsoperation. Men om man inte är påläst och inte har kontrollbehov, då skär han upp hela magen som man gjorde för 30 år sedan. Så att, alltså sjukvården kräver den här typen av doktorer för att ge bäst utdelning. Är ni med? Och då har man någon elak psykiater tittat på det här. Det finns väldigt mycket psykiatri om detta. Att det är precis som doktorn då, han är gift med den här vetenskapliga medicinen. Va? Så att doktorn söker sig till en sifferexakt objektiv verklighet för att må bra psykiskt, för att kunna tillfredsställa sina perfektionistiska behov och för att känna att han har kontroll över situationen. Är ni med? Och sjukvården behöver en utövare som har de här personlighetsdragen för att ge bäst utdelning. Så att det finns en ömsesidig behovstillfredsställelse mellan den moderna sjukvården och den här doktor perfekta noggranne doktorn. Och man har pratat om att det finns ett blixtlåsneurotiskt förhållande mellan doktorn och det han utövar. Det här begreppet blixtlåsneuros kommer egentligen ifrån alkoholforskningen där man har forskat då på relationer där den ena parten har ett alkoholberoende. Och alltså alkoholisten, alkoholisthustrun, den ene tillfredsställer den andres behov och de dras till varandra på ett omedvetet sätt. Så att även om hon lämnar honom så vet ni att ofta så försonas de igen och så börjar eländet på ruta ett en gång till. Man kan alltså inte frigöra sig, man dras till varandra på något sätt. Och precis på samma sätt är det med den här doktorn då. Och om en sån här då, doktor som måste ha exakt kontroll och allt du berättar ska synas på röntgen och ska synas i blodproverna, annars så tappar jag kontrollen som doktor. Är ni med? Och då patienten säger, då får man som doktor lära sig, ortopederna då, de får ju högt blodtryck när de träffar nackskadepatienter av flera skäl. Ett skäl är ju då att om man har sån här smärtförstärkning i nervsystemet så påverkar det känselsinnet i hjärnan så att man får känselstörningar i fingrarna. Och det vi läkare får lära oss det är att om fingrarna domnar så kan det bara domna på kontrollerade sätt. Nämligen om de fingrarna domnar då är det armbågsnerven som ligger i kläm där eller här. Eller så är det ett diskbråck i nedre delen av nacken. Då domnar de fingrarna. Om de fingrarna domnar, då vet ni vad det är, va? Karpaltunnel heter den. Där handledsnerven ligger i kläm. Då opererar man lätt. Va? Då är det de fingrarna. Så att antingen de eller de. Och är det hela handen så måste det vara någon nervsjukdom som engagerar hela kroppen. Och det syns i proverna, va? På ryggmärgsvätskeprov. Och så kommer patienten. Jo, det domnar i fingrarna, doktorn. Jaha, vilka fingrar är det då? Och då förväntar han sig höra att det är dem eller dem. Ja, det är den och den. Och den ibland. Och i tisdags var det den. Igår var det ingenting. Idag är det hela handen. Och sen domnar halva ansiktet också. Halva kroppen.
Alltså ingenting stämmer. Alltså ingenting stämmer med kartan. Va? Och då är det kartan som har rätt. Inte det man ser när man tittar ut i landskapet. Alltså vad patienterna berättar. Och det här har jag själv upplevt då när jag kom. Jag var ju extremt sån här obsessiv, kompulsiv neuros. Att det med kontrollbehov och sånt. Och jag begrep ju ingenting. Och jag kände då när hon kom för femte gången med sina domnade fingrar. Att nej, måtte hon inte komma en gång till. Och det fick nästan panik och sådär. Och jag vill ju vara duktig doktor. Jag kan inte hjälpa henne. Hon spänner ögonen i mig och säger, vad är det för någonting? Vad är det för någonting? Och jag känner mig som en dålig doktor. Jag har 20 sådana, jag orkar inte jobba längre med detta. Kvinnliga allmänläkare som blir sjukskrivna för utmattningssyndrom. Och då står det att det är dålig arbetsmiljö och det är dålig organisation och dålig ledning. Det är en vackrare omskrivning av besvärliga patienter som man inte orkar med. Så är det. Och då kan man göra som den här doktor Blomqvist, vad han hette. Att det här inte är mitt, man kan så hantera detta på olika sätt. Jag vet inte vad det här är, men jag ska skicka dig till doktor Lidberg. Han vet säkert vad det är. Och då tänds ju hoppet igen. Och när patienten har gått så gör ju den doktorn så här. Va? Och jag har hört en doktor säga så här på ett kaffebord. Där jag blev av med henne. Fy fan vad skönt att bli av med den jädra surdegen. Alltså det är starka känslor här. Va? Alltså patientens symptom och beskrivning av alla symptomen som inte stämmer med läroboken eller är alltså ett hot mot doktorns självkänsla. Som annars klarar sig jättebra på akutmottagningen. Det finns de doktorerna som struntar väl i det här, hon får väl springa, jag har sagt vad jag har sagt, sen kan jag inte säga mer. Är du här nu igen? Ska du bli sjukskriven nu? Ja, det går inte. Och sen en doktor, det här beskrivs ju då i boken. Va? Det är de här grejerna som jag har tagit fasta på för att spetsa till lite. Att hur doktorerna blir frustrerade. Och det är inte mig det är fel på att titta på alla böcker jag har här som hur mycket jag har läst. Utan det är du som har fel. Det kan inte domna. Domningarna kan inte flytta mellan olika fingrar. Det går inte. Irritation och aggression. Det finns till och med vetenskapliga arbeten som visar hur läkare på olika sätt kan försöker undertrycka aggressiva impulser gentemot patienter. Det här får ni inte sprida utanför samhället. Det är hemligt. Jag har själv kommit på mig en gång när jag var ung allmänläkare. Då jag hade en kvinna som kom för 15:e gången med sin oroliga tarm med mycket gaser. Och jag hade tittat upp i ändan på en 10 gånger. Och så sa jag, vi tar väl upp det då till rektoskopirummet en gång till. Va? Och då hade hon en sån här känslig tarm. Och då visste jag det att då pumpar man ju upp luft då i det här långa röret som man stoppar upp där bak. Och det är inte helt angenämt om jag säger så. Och när hon skrek då stopp, aj, aj, aj. Då, om man kände detta så kunde man ju ta lite extra tryck då. Va? För att liksom bestraffa henne för att hon var oförskämd nog att komma 15:e gången med samma. Alltså ni förstår vilka starka saker det är här. Det här kallas för medicinsk psykologi, alltså relationen mellan doktor och patient och det som händer i undersökningsrummet. Det är helt okänt för den svenska allmänheten. Detta diskuteras rätt mycket mellan läkare, men det är klart det är tabubelagt och sånt får man inte sprida. Men läkare är ju inte heller mer än människor de, va? Det var det. Det här leder till problem om man tittar på relation mellan doktor och patient och kronisk smärta så får man närmare 30 000 vetenskapliga artiklar där det här beskrivits med sådana här aggressiva impulser och annat som läkare har gentemot smärtpatienter. Och det här borde också ingå i läkarutbildningen att för att läkarna ska få ökad självkännedom, alltså självinsikt, att förstå liksom sina egna impulser och känslomässiga reaktioner när man upplever att man inte längre har kontroll över situationen. Så smärtpatienterna far alltså illa. Nu tar vi inte någon bensträckare för det har vi haft. Och det som händer då, det kallas då för stigmatisering med ett finare ord. Det här är då en artikel om detta där man beskriver att smärtpatienter far illa i mötet med sjukvården och beskriver då att det är brist på empati och annat. Och det här är ju beskrivet i boken sida upp och sida ner på olika sätt. Stigmatisering, nedvärderande utpekande eller psykologisk brännmärkning kan man kalla det.
Det här, allt detta jag har berättat är inget svenskt problem. Det är likadant i alla länder där man har byggt upp en modern sjukvård efter industrimodell. Och där man har den här ensidiga biomedicinska vetenskapliga modellen och inte förmår höja blicken och se patienten som en människa utan mera som ett objekt. Det här är från Australien. Där har smärtläkarföreningen förmått regeringen att ta fram en nationell smärtplan eller nationell smärtstrategi för att få en bättre smärtsjukvård efter många år. Och det är så godkänt av regeringen. Vi har gjort samma sak i Sverige och då svarade regeringen, det var i februari förra året, att detta befattar vi oss inte med utan det är landstingens ansvar. Och landstingen fick ju direktiv från Socialstyrelsen 94, det hände ingenting, så att man skulle hoppas att någon på högre nivå kunde agera på något sätt. Det här är från då Australien och de pratar då om experience of pain, alltså upplevelsen av att ha ont. Att patienterna berättar om stigmatiseringen, att avfärdas som psykologiskt defekt, avvikande. Att inte bli trodd och upplevelse av stor empatibrist i sjukvården, alltså i Australien, som en sjukvård som liknar den svenska. Och att det skapar mycket irritation gentemot sjukvårdspersonal, framförallt läkare i sjukvården, att man inte har fått hjälp. Så att det är precis samma problem. Så att det verkar som att den moderna västländska sjukvården har missat någonting här. Det är alltså ett inbyggt systemfel här som finns i de flesta länder. Och då tycker man ju också att beslutsfattarna då som, om ni vet, har talat om någonting som heter arbetslinjen. Att de borde, om de inte är intresserade av patienternas lidande och kostnaderna, så borde ju, att det är brist i arbetslinjen borde ju väcka deras uppmärksamhet. Det finns mängder av studier som visar att ett dåligt bemötande, och det gäller inte bara smärtpatienter, fråntar patienten hans vilja och motivation att hjälpa till i sin egen rehabilitering och komma tillbaka till arbetslivet. Och det är det att man vill bli bekräftad, man vill få en förklaring, man vill veta vad har hänt i min kropp. Okej, om det inte finns någon trycka på knappen behandling, hur ska jag göra själv för att börja må bättre? Visa mig, ge mig redskap. Och där startar då en rehabiliteringsprocess. Men om man säger att det här finns inte och det är bara psykiskt och du kan gå hem och lägga där det finns ingen behandling. Ja, då stannar ju patienten i sin sjukskrivning. Så att sjukvården har alltså bidragit till de här höga sjukskrivningstalen genom att undanhålla då de som kunde gå tillbaka till arbetet i viss tid hjälp. Och nu är vi inne på samhället då. Nu råkar jag vara sån här socialmedicinare också, så att jag tycker det var väldigt roligt när jag rotade fram de här papperna. Den här hittade jag, det är 2006. Det här är ett av förarbetena till det ändrade regelverket, det skarpare regelverket i sjukförsäkringen. Och jag blev alldeles, håret reste sig på ryggen när jag läste detta. Sjuk eller ledsen. Alltså det slår an ett ackord direkt att är man sjukskriven så är man antingen sjuk eller så är man bara lite ledsen. Någonting däremellan finns inte. Jag ska visa mer om detta. Men detta är alltså en nedvärdering av de patienter jag jobbade med. Och den som tog fram det här var så Anna Hedborg, som var tidigare socialdemokratisk sjukförsäkringsminister, som fick det här uppdraget då av den borgerliga regeringen. Och där har ni den. Och sen fanns det en till, som det fanns flera stycken, översyn av begreppet sjukdom och arbetsförmåga 2008. Och så kom slutbetänkandet av arbetsförmågeutredningen 2009. Och de här tre, 1, 2, 3, har legat till grund för hur Försäkringskassan ser på sjukdom, arbetsförmåga och så vidare. Och ett faktum är, alltså om man ser till vilka patientgrupper som har varit mest sjukskrivna i samhället sedan, ska vi säga, mitten på 90-talet, så är det människor som har besvär, som det heter, från rörelseapparaten. Just nu, sen i början på 2000-talet, så var det de här utmattningssyndromen. Och sen var det återigen besvär från rörelseapparaten, och nu läste ni i tidningarna att det är psykisk ohälsa, många unga människor som har drabbats av det. Så att de tävlar vem som ska ligga i topp, men den här har legat i topp.
Och den stora gruppen här är naturligtvis de som har kronisk smärta i rörelseapparaten. Alltså whiplash, fibromyalgi, ryggar och nacke-, skulder-, belastningsskador. Och om man då läser de här utredningarna som jag har gjort, så står det så här att den stora sjukskrivningsgruppen, det är personer som har symptombaserade diagnoser. Alltså där det saknas objektiva undersökningsfynd. Och som smärtläkare stegrar jag mig när jag ser detta. För det första så har de symptom, men det är alltså en verklig sjukdom. Och saknas objektiva undersökningsfynd. Det går alltså att påvisa om man har kunskaper och undersöker patienten. Det syns på den där röntgen jag visade. Det finns 5-6 andra laboratoriemetoder man kan använda. Och när de skrev de här utredningarna så var det ingen som frågade oss som jobbade med den här gruppen med besvär i rörelseapparaten. Hur ska vi formulera oss? Det här tog massmedia sedan tagit efter. Fibromyalgi var ett typiskt exempel, stod det på. Det är bara ett symptom, det är ingen sjukdom och man hittar ingen förklaring. Det finns inget objektivt. Det är alltså diffus, mystiskt och obegripligt. Och så står det så här också i dem. De är knappast sjuka, de har psykosociala problem eller bara ledsna. Sjukvården har felaktigt sjukförklarat dem, alltså sjukskrivet, de medikaliserat. Som egentligen är människor som egentligen är drabbade av en kultursjukdom. Där kom det igen. Det här är från Svenska Dagbladet. Det bränner i varenda muskel så fort jag rör mig, doktorn. Jag är hemskt ledsen, fru Blom, men fibromyalgi finns inte längre. Ni tycker vi tar vårt samhällsansvar och skriver astma istället. Hosta, så får jag höra. Jag vet inte om han, Berlin, hur rätt han hade när han skrev den här. Men detta är ju vad många patienter berättar för mig med fibromyalgi. Jag kom till den doktorn och han sa att fibromyalgi finns inte. Och det finns inte om man inte har läst litteraturen. Så att min slutsats när jag läste de här var att den bild som man gav, alltså i relation till de svårt smärtsjuka, menar jag svårt smärtsjuka, va, som har alltså med depression, äter mycket tabletter, sömnproblem, arbetsoförmåga, svårt lidande. Den var så väldigt förenklad, generaliserad och direkt felaktig. Överensstämde inte alls med kunskapsläget som vi har i smärtsjukvården. Jag frågade de två doktorerna som var tvungna att gå som att köpa boken om de tyckte jag var ute i ogjort väder. De sa att de höll med om det jag sa. Har de inte hört den avdelningen? Det överensstämmer inte med smärtforskningen. Och så fanns det en litteraturlista som var skrämmande. Alltså, och den var så föråldrad, den var missvisande. Därför att objektiva avvikelser kan påvisas hos de smärtsjuka. Vi gör det vid varje undersökning av dem. Och det här är inte någon kultursjukdom eller modediagnos. Utan det här är sedan 2004 av EUs hälsoministerie definierat som en egen sjukdom. Därför att man har hittat de här rubbningarna i nervsystemet. Plus att den är så oerhört komplex. Så att långvarig smärta är något helt annat än akut smärta. Det är två helt olika tillstånd. Vid akut smärta då har det hänt någonting. Man har klämt tummen, man har brutit benet. Och då finns det en sjukdom bakom, något mekaniskt. När man behandlar det så försvinner smärtan. Så är det inte med den akuta smärtan. Det här är från Australien. Då kommer ni ihåg det, när man tog fram den här smärtplanen godkänd av regeringen där. Och det skriver de så här. Chronic pain needs to be recognized as a disease in its own right. Alltså kronisk smärta måste erkännas som en sjukdom i sig. Och bli behandlad på samma sätt som andra sjukdomar istället för att bara betraktas som ett symptom. Och det här är ju direkt adress till förarbetena då som låg till grund för att ändra, skärpa regelverket i sjukskrivningen. Det behövde säkert skärpas, men de kunde ha frågat oss hur det kunde göras utan att det skadade människor. Det dolda budskapet i de här socialförsäkringsutredningarna är att man pratar om haveriet i sjukförsäkringen har alltså orsakats av de kroniskt smärtsjuka, för den största sjukskrivningsgruppen, och de är inte sjuka, de är bara lite ledsna. Och det är vi läkare som har sjukskrivit dem och blivit övertalade. Och sen har detta då backats upp av medierna. Så att en slutsats är, som jag drog, är att inskränkningarna i sjukförsäkringen, och det började redan med Göran Persson-regeringen,
sedan mitten av 90-talet har i första hand varit riktad mot de kroniskt smärtsjuka. Ja, det blir kontentan av det hela. Så nu vet ni det, ni som sitter i patientorganisationen. Det är dags att hissa de flaggorna nu och gå ut och demonstrera. Det är ett djärvt påstående, va? Det är ett djärvt påstående av mig. Och så att jag måste titta då, finns det något... Är jag ute i ogjort väder nu eller har jag misstolkat detta? Eller är jag förblindad av frustration? Och då visade det sig att det fanns en hel del. Här hittade jag till exempel en avhandling som kom för inte så länge sedan. Där Peter Hultgren hade gått in och tittat på drygt 500 patienter som fått avslagen eller indragen sjukpenning. Och det här är hämtat från hans avhandling. Det står så här. Jag får nästan stiga ner så jag kan läsa vad det står där. Jag kanske ska stå här så du får med mig på bild. Förändringarna i sjukförsäkringen, och det kom alltså redan 96. Alltså, det kom alltså inte nu 2008 när tidningarna började skriva, utan det var långt tidigare. Kom till för att förhindra sjukskrivning av patienter som inte ansågs vara sjuka på riktigt, utan som antogs ha sociala eller existentiella problem. Det är så hans avhandling när han gått igenom de här Försäkringskassans beslut. De vanligaste diagnoserna som medförde indragen sjukpenning var, titta här, ospecifika, det vill säga diffusa, som kassan kallade för värk- och smärtdiagnoser. Allra störst risk, 17 gånger mer än andra, hade patienter med fibromyalgi. Försäkringskassans praxis följde ett visst mönster där särskilt värk och smärta ifrågasattes. Enskilda försäkringsläkare hade favoritdiagnoser som medförde negativt beslut. Diagnoser med låg status, kommer ni ihåg skrumplever? Var låg under skrumplever? Var kraftigt överrepresenterade för negativt beslut, det vill säga avslagen sjukpenning. Det är inte jag som säger detta, utan det är en avhandling i sociologi från högskolan i Växjö 2011. Där han har alltså granskat över 500 fall av avslagen sjukpenning. Varför var det då så höga sjuktal? Som man sa, att hela Sveriges ekonomi höll på att gå åt pipan för att folk var sjukskrivna. Och det ökade höga sjuktal. Och då kom den här 2010 Björn Jonsson. En docent i sociologi också vid högskolan i Malmö. Han skrev den här boken som man kallade för Kampen om sjukfrånvaron, där han gick igenom då vetenskapligt varför sjuktalen hade ökat så mycket då från 2000-talets början och framåt. Och han kom ju fram till ganska sensationella slutsatser att det var inte nya sjukskrivningar. Det sades att det var fusk, att det var läkare som var för slappa med sjukskrivningsinstrumentet, som var ett farligt instrument och så vidare. Utan han menade att det var andra saker som låg bakom. Och det här är från Läkartidningen då, där man har recenserat hans bok, att det var inte heller vi läkare som sjukskrev folk. Det var inte därför det ökade, utan det var någonting annat som hände. Är det någon som har någon idé? Jag vet inte om ni känner igen det här. Man pratar ju om haveriet i sjukförsäkringen eller sjukskrivningsexplosionen då. Och den berodde på att rehabiliteringen gick åt pipan i det här landet. Både smärtrehabiliteringen och rehabilitering på arbetsplatsen. Ni vet, det var ju då 92, då hade vi en vecka när vi hade ränta på 500%. Kommer ni ihåg det? Det var under Carl Bildts regering. Och efter det så gick Sverige in i en ekonomisk kris, och då pratades om att man slimmade sina arbetsorganisationer så att alla företag pumpade ut all onödig luft som fanns i systemet. Och man alltså effektiviserade så mycket man kunde, och till och med kommuner och landsting slimmade arbetsorganisationerna. På Helsingborgs lasarett hade vi flera sköterskor då som hade varit inblandade i trafikolyckor som vi hade på behandling hos oss under några veckor. Som ville komma tillbaka till sitt arbete och jobba halvtid. Och då få hjälp av anpassningsgruppen på lasarettet att hitta rätt arbetsplacering. Kanske inte på en vårdavdelning utan kanske på en mottagning där det var lite lättare.
Och fick då beskedet att nej, vi har slimmat organisationen så att du kan inte komma tillbaka. Utan vi rekommenderar dig att säga upp dig och du får avgångsvederlag. Och facket ställde sig alltså bakom detta. Och det var så den ekonomiska krisen som hade tvingat fram detta. Och de här anpassningsgrupperna då som man hade, som var så en slags, där satt ju då skyddsingenjör, företagsläkare, sköterska och så vidare och fack. Och hjälpte människor att omplaceras till arbeten som de kunde klara trots att de hade ont. Va? Och då fanns det omplaceringstjänster. Vi märkte ju väldigt tydligt då början på 90-talet att alla omplaceringstjänster försvann ifrån företag, till och med från lasarettet, till och med från kommunen. Och de statliga bidragen då hade man inte längre råd att betala till företagshälsovården, så att företagshälsovården försvann och de hade haft en viktig roll i detta. Och man sa upp de som var långtidssjukskrivna och samtidigt så hade de ingenstans att söka. I Skåne så försvann hälften av smärtsjukvården trots att Socialstyrelsen då 94 hade sagt till landstinget att man skulle bygga ut. Så vad hände då? Ja, det blev ju den här sköterskan som hade halv arbetsförmåga. Hon blev då långtidssjukskriven. Det var enda alternativet. Och då ökade ju sjuktalen. Så att sjuktalen ökade till väldigt stor del på grund av att de långtidssjukskrivna som skulle kunna ha kunnat komma tillbaka till arbete, de förvägrades det. Och så skyllde man på ekonomin, men det var mycket annat också. Så att sjukdagarna blir alltså längre och längre och längre. Och det här hade man naturligtvis kunnat förhindra, va? Så att det här var Björn Jonssons slutsatser, att orsakerna till sjukskrivningsexplosionen byggdes alltså på mytbildning och missvisande statistik. Och återigen så gjordes de kroniskt smärtsjuka då till måltavla då. Därför att de var otillbörligt sjuka, de var ju inte riktigt sjuka. Och det var de som låg bakom de höga sjuktalen och att ekonomin höll på att haverera. Så att när jag är ute och pratar nu så pratar jag om en slags trefaldig stigmatisering. Alltså det räcker ju att man har ont, va? Det tycker man skulle räcka. Men sen har vi då, som jag har pratat om tidigare, att sjukvården har bidragit med sina bitar. Och sen kommer då detta med samhället. Ingen annan patientgrupp i kroppssjukvården har varit lika drabbad av okunskap, mytbildning och missriktad politik. Ja, det finns en annan patientgrupp och det är de psykiskt sjuka. Men i kroppssjukvården finns det ingen annan patientgrupp som har drabbats på detta sättet. Innan då man skärpte regelverket i Försäkringskassan så gick det ut på remiss, dock inte till Smärtläkarföreningen utan till andra. Det här är Töres Theorell som var stressforskare och han varnade för att drivs detta igenom så blir det problem, det kommer leda till tragedier. Och det var ju sådana här rapporter också. Och jag har sett ett par sådana fall i min närhet, alltså patienter som vi har behandlat eller har slutat på detta sättet. Där utförsäkringen blev alltså droppen i det hela hos en person som redan innan mådde väldigt dåligt psykiskt och hade väldigt lite stöd från omgivningen. Och i allt det här eländet så har ju de positiva lösningarna så funnits hela tiden. Sjukvården måste skaffa sig bättre kunskaper. Vi måste få fungerande smärtsjukvård där man tar hand om de här patienterna med korta väntetider och där man har expertis. För det här är komplicerat, det är jobbigt för den vanliga sjukvården att ta hand om detta. Varje nybesök som man har på en sån här smärtrehabklinik, patienten är hos oss en hel dag. Först får jag ägna 30 minuter att läsa igenom den här tjocka journalen, det gör jag dagen innan. Och så skriver jag en sammanfattning på två sidor så att jag har det klart för mig. Så jag kan svara på patientens frågor. Och sen kommer patienten och då är det först en halvtimme, 45 minuters samtal och sen så är det 30 minuters undersökning. Och sen så är det 30 minuters samtal igen. Och sen ska hon träffa sjukgymnasten, det är också 2 gånger 45 minuter. Och så är det kurator och psykolog till exempel. Så att det tar hela dagen. Och det är alltså nödvändigt om man ska få kontroll över allt som har hänt, va? Där är vi där vid kontrollen igen. Och har man sen lärt känna patienten så kan de komma på halvtimmes besök. Men det är en annan sak. Läkarna kan få bättre utbildning och då jobbar vi för inom Smärtläkarföreningen. Och det här att bättre självförståelse varför man reagerar på ett visst sätt när man möter så kallade besvärliga patienter. När vi startade vår smärtklinik så började vi med mental träning. Vi låg på golvet en halvtimme. Hela personalgruppen gjorde avslappning innan vi kastade oss ut och mötte då de här hemska patienterna.
Men vi kunde rätt snart sluta med den mentala träningen. Det var inte så farligt som vi trodde. Och samhället kan ju då beskriva så här: vid ändringar av försäkringsmedicinska regelverk som berör svårt sjuka, det gäller även cancersjuka, prata med de medicinska företrädarna innan. Garantera resurser till en utbyggd smärtsjukvård. Återupprätta rehabilitering på arbetsplatserna. Se till att du får jobb. Och naturligt att det finns jobb är också en viktig fråga i framtiden. Belöna arbetsgivare som anställer funktionshindrade. Det finns en här lönebidrag, men man skulle kunna göra mycket, mycket mer att stimulera arbetsgivare att anställa människor med handikapp. Och behandlingen då, som är rätt så effektiv i varje fall med nöjda patienter, det är det som heter multiprofessionell smärtrehabilitering. Som man gör då på speciella smärtkliniker där man har då smärtläkare, sjukgymnaster, socionom, psykolog ibland och arbetsterapeut. Så man jobbar alltså i team och då har man en sån här helhetssyn där patienten är alltså delaktig, medverkar i sin egen behandling. Och man har många samtal med patienten för att lära känna henne, hur hon ser på sin smärta och sina möjligheter att kunna komma. Alltså det här inifrån perspektivet. Så patienten är alltså styrande. Och då kan man se att de får en bättre, är värken kvar, vilket den ofta är, så känner de ändå att de har en bättre kontroll av värken och får en bättre livskvalitet. Många kommer tillbaka till arbete om det finns jobb, i varje fall deltid. Det besparar samhället mycket pengar och de allra flesta är väldigt nöjda med detta. Så det finns hjälp. De som har gått igenom sånt här program, om man ska prata med politiker, så har de två gånger större chans att komma tillbaka till arbetslivet. Jag är inte ensam av ute och predika om detta. Det här är från detta Smärtläkarföreningen och Smärtforum. Smärtforum är Swedish Pain Society, så att det är all personal som jobbar på specialiserade smärtkliniker har organiserat sig tillsammans med Smärtläkarföreningen och vi är ute då och pratar om det här. Ser ni, över 1 miljon människor, långt ifrån alla får hjälp och vården ser väldigt olika ut och när smärtvården brister så får både patienten och samhället betala priset. Och så försöker man jobba för en sån här nationell smärtplan. Så att det var ju denna man la fram alltså för socialministern förra året och fick nobben. Men vi jobbar vidare med detta på olika sätt. Då ska jag avsluta med att komma tillbaka där jag började då. Så att allt detta är så grunden för att jag skulle skriva den här boken. Men då förstår ni att man måste alltså baka in det i en aptitlig historia. Va? Nu blir jag författare här plötsligt. Varför ska man skriva en sån bok om allt det här? Ja, så det är ju en högaktuell samhällsproblematik fortfarande, även om det inte står i tidningarna. Det berör inte bara de direkt drabbade utan även deras närstående och familjer. Vi tar ju in även anhöriga i behandlingsprocessen. De har ju massor med frågor hur de ska bete sig i vissa situationer och så gentemot den som har värk. Och det är inte alltid så lätt. Det finns fortfarande mycket missuppfattningar ute i samhället som jag tycker man behöver sticka hål på. Och media är väldigt ensidiga och många läkare överskrider läkaretiska gränser i mötet med smärtpatienter. Och i allt detta så har vi ett helt annat perspektiv som behöver sprida sig uppåt. Och det här är nästan ett trauma då i samhället. Alltså man pratade om tvångssteriliseringar av menlösa kvinnor på 50- och 60-talen. Kommer ni ihåg det? Alltså socialt utslagna kvinnor som inte samhället bestämde att de fick inte ha barn. Utvisningen av apatiska flyktingbarn var aktuellt för några år sedan i Skåne. Det finns något som heter Vipeholms-experimenten. Det var att man läkarna etiskt tillät experiment på förståndshandikappade. De fick äta godis i 2 månader så att deras tänder liksom frättes upp. Och så såg man hur tandemaljen reagerade vikarius då. Vilket alla de här betecknas då som historiska medicinska trauma där dåtidens samhällssyn i samarbete med dåtidens läkaretik tillät detta. Det finns flera sådana här lobotomeringar där att man kapade banor i hjärnan i en annan sådan. Va? Och
Jag tror om 10-15 år när man ser tillbaka på det här så kommer man också beteckna detta hanteringen av de smärtsjuka som ett samhällsmedicinskt trauma. Ingen har tidigare berättat denna historien. Och det förvånar mig att ingen har sammanfattat detta. Och hur ska man berätta detta för en om ni aldrig haft ont, aldrig satt er fot i sjukvården? Hur ska ni kunna ta till er allt detta? Ja. Debattbok? Nej, det är inte kul. Det finns det för många. Självbiografi? Ja, det är lite roligt. Det är alltså ingen självbiografi. Allt är påhittat. Det är bara fria fantasier. Men jag får alltså mejl från patienter som säger: Jan, jag har fått ont i ryggen. När kommer du hem från Afrika? Dokumentärroman? Ja, det är det ju. Det är det ju. Medicinsk thriller, ja, det blir det på slutet. Alltså, den första hälften är ju väldigt tragisk och sen så den andra hälften går över till liksom att bli en annan bok. Det var inte meningen, men det blev så. Och den blev väl en medicinsk thriller, kan man säga. Och detta var faktiskt en läkare, Michael Crichton. Han dog för några år sedan. Och det var han som skrev Jurassic Park, den här skräcködleboken som blev film sedan. Och han skrev det, han kallade sina böcker för medicinska thriller, så han har inspirerat mig. Och han hade då såna här fejkade tidningsartiklar då för att belysa det som hände i texten, va? Och då har jag också lagt in några såna här artiklar. En del tycker att det stannar upp i läsningen, en del tycker att det berikar. Jag vet inte, jag tror jag skulle tagit bort dem idag, men jag tyckte det var rätt roligt att göra såna här fejkade tidningsartiklar då. Så att jag kallar det här för en medicinsk dokumentärthriller eller ett samhällsmedicinskt drama. En medicinsk thriller med satiriska inslag, för det har den en hel del. Alltså, ingenting är så tragiskt och hemskt som man inte kan skämta om det. För att orka, jag tror, ska man orka med läsningen i början av boken så måste man lägga in en del roliga grejer. Sen är det ju att allt går inte hem, men jag har en bror som är präst i Köpenhamn. Han sa: du, jag läste en bok, den var väl rätt så bra, men jag fattar inte det här medicinska någonting. Och det får man förstå att det kan vara så. Men jag tror det mesta av det medicinska ändå framgår av sammanhanget. Jag försökte göra det enkelt. Och sen handlar det lite om den dåliga läkarutbildningen eller bristerna där och hur utsatt man är som doktor. Det är ju han, den här doktor Lehmann i boken. Och det är klart att jag har hämtat från mitt eget liv, den biten i varje fall, och även det här. Och det är han är rätt så kritisk då mot sjukvården. Han väljer ju att säga upp sig som hjärtspecialist vid ett stort sjukhus och ta tjänst i Afrika för att slippa den här utvecklingen i den svenska sjukvården. Boken handlar mycket om repressiv, alltså förtryckande maktutövning, och i det här fallet så är det ju då myndigheter och staten som står för det yttersta maktutövningen genom olika instrument. Och det handlar en del om ondska. Är det rätt att vedergälla mot ondskan? Ja, det var det väl mot Adolf Hitler, men är det det i andra sammanhang? Och det kan man verkligen fråga sig. Men den frågeställningen kommer upp i boken. Och här är några frågor som jag ställt mig. Är den här berättelsen verklighetsfrämmande? Ja. Egentligen inte. Jag har träffat några journalister som har läst den som tycker att det skulle mycket väl kunna hända i verkligheten enligt deras erfarenhet. Och jag har försökt att göra den verklighetstrogen så långt. Sen är den ju då lite tillspetsad här och var. Och tragik kan förenas med satir, har jag sagt. Hur har reaktionerna varit? Jag skickade den här då till 10 bokförlag och några var intresserade men ville att jag skulle minska ner den till hälften. Och det ville jag inte, för då tyckte jag allt för mycket blev förlorat och då valde jag att ge ut den på eget förlag. Jag har skickat den på olika sätt till samtliga samhällsredaktioner på alla dagstidningar i Sverige och kulturreaktioner, och det har varit total tystnad. Ingen intresserad och har skrivit om detta. Jag kanske var för sent ute, för att den blev klar precis när debatten liksom började lägga sig. Det är en tidning som har recenserat den, och det är Borås tidning, och det var en väldigt positiv recension. Där är några vetenskapsjournalister som har intervjuat mig och skrivit i såna här i våra läkartidningen och sjukgymnastidningen och sådant. De flesta läkare känner, 20 stycken, har reagerat positivt. Det är ingen som har blivit sur eller känt sig utlämnad.
Likaså sjukvårdspersonalen. Försäkringskassan har jag inte hört någonting ifrån. Bortsett från de handläggarna som jag samarbetat med naturligtvis, som hjälpte mig att skriva delar av den. Däremot har läsareaktionerna varit väldigt positiva, så att om man skriver en egen bok och ger ut den på eget förlag så får man jobba minst lika länge efteråt i marknadsföring och information. Och det har varit jättejobbigt, kan berätta för er. Får ni en bok antagen ett förlag så sköter de hela marknadsföringen. Men det är så idag att det är kris. Ni vet, ungdomen läser inte tidningar. 20-25-åringar, de läser inga tidningar, de läser inga böcker. De bara går så här hela dagen. Eller med läsplatt. Och tidningarna sjunker upplagor och det är kris och bokförlagen är i kris. Och inkomsterna, och skickar man då en sån här bok med ett sånt här litet smalt ämne med smärtsjuka, vad det är för någonting, det är väl inget spännande. Det finns väl ingen som köper den. Utan då satsar man på idrottsstjärnor som varit utsatta för övergrepp i ungdomen eller någon storbystad kvinna i något såpaprogram i tv. De säljer pengar. Och så lägger man all marknadsföring, för det trycker upp dem i helfigur och skickar ut till bokhandlare som ställer upp i fönstret. Och inget ont om dem. Zlatans bok, jag läste den, den är jättebra, fantastiskt bra skriven. Men det visar lite hur desperat den här branschen är. Så att akta er för att, och de får in alltså 1500 manus, bokmanus varje år. Och fem eller sex går vidare till publicering. Så att det inte är lätt. Marknadsföringen då som man har, det är då via sociala medier, i huvudsak hemsida, Facebook och så vidare. Och där har det varit mycket positiva, enormt, nästan genant positiva reaktioner. Och det är klart att många av de här, jag vet inte om ni kan läsa detta, det kan ni, det står i den där broschyren jag la där. Det finns på bokens hemsida också. Alltså spontana reaktioner där människor känner sig berörda, vilket var hemskt roligt och upplyftande. Och även såna här bokbloggare, den här en bokbloggare som heter Linnea, hon har aldrig haft verk men hon har läst många deckare och det här blev då en av sommarens favoriter förra sommaren. Det hamnade jag i sällskap med Jonas Gardell, va? Och ni ser vilken som står i mitten där. Det var hemskt roligt faktiskt, det var liksom min belöning. Jag kan säga att jag har sålt kanske 1000 böcker, vilket är en liten upplaga. Det finns kända författare som har avtal med Bonniers och alla de andra stora förlagen som har, där varje bok ges ut. Men de får ingen marknadsföring. Och då säljer de 1000 eller 1500 och det ska de leva på. Så att det är en rätt så jobbig, grym bransch. Jag sa att ingen hade uppmärksammat det här. Jo, det finns faktiskt, nu är vi inne här på finalen och det är detta. Så Uppsala stadsteater hade faktiskt den här pjäsen som heter Den flygande handläggaren. Jag vet inte om det är någon som har sett den. Och som handlar om kaoset på Försäkringskassan. Och det är en handläggare som gör uppror där då mot cheferna och så vidare. Och den är väldigt rolig. Det här är en satir. Satir, elak satir i högt tempo. Ni ser här. Så det där. Utsålt, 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 utsålt. Och så har de extra föreställningar. Vilka var det som gick på den? Jo, det var kassans handläggare som gick och tittade på den. Det har jag hört. Och de hade jättekul. Och nu går den i Göteborg. Gertrud Larsson är en som prisbelönt svensk dramatiker som har skrivit manus till den här. Varning, allt är hämtat från verkligheten, står det där. Så det var roligt att se att en annan hade insett att det här går att göra någonting utav och visa folk. Vill ni veta mer om det här så har boken har en hemsida där står mycket om smärta och smärta, det här med smärtförstärkning och många andra saker som kanske inte direkt har med boken att göra om ni är intresserade. Och så här önskar man, så här börjar det se ut nu va? Förhoppningsvis, fast egentligen är det en bild från hösten. Där var det slut. Tack så mycket. Jag tänkte, det brukar alltid vara någon eller några som har några frågor och så om värk och smärta eller om detta som jag pratat om så att
Kan vi ta 5 minuter i alla fall? 5-10 minuter. Ni som måste gå, ni får gå naturligtvis. Är det någon som har någon fråga så har jag mycket. Hej. Och när du visade det på skärmen förut där så hade du olika kategorier som har hjärtinfarkt och då går det väldigt högt. Och var ligger nedsjukdomar? Ligger det väldigt högt eller då? Vill jag ska ta fram den igen? Ja. Jag ska se om jag klarar det. Det. Jag skulle tro, jag kan nog svara på det om du ska... Hoppsan. Jag frågar din doktor var du ligger i ligan här. Så ska jag tippa att du ligger någonstans mitt i serien. Säg stopp. Där har vi reumatologi, det var ju inte så kul. Han har redan låg, det är ganska lågt. Ja, jag vet inte om vi har någon annan fotledsfraktur som är högre. Lårbensbrott. Och sen har vi reumatologerna där. Va? Det, där är också en Bechdels sjukdom, det är ju inflammation i ryggen. Va? Så att ischias, gikt, ja, men, psoriasis. Förlåt? Varför ligger du bra med enheten? Jaha. Är det någon mer som har någon fråga? Jag undrar om det finns någon forskning överhuvudtaget som gör att det kan minska vissa smärtimpulser? Minska? Vissa smärtimpulser, alltså blir förstärkt. Ja. Den bild jag gav jag var ju väldigt förenklad. Alltså man har... En gång till. Det är inte lika enkelt att åtgärda. Ja, alltså om du har alltså förstärkning av impulserna som går upp, va? Så har vi ett normalt... Vi har alltså, normalt sett har vi inbyggt system som försöker motverka det. Alltså det går nedåtgående signaler som försöker stoppa de här. Så att om du klämmer tummen, va? Så gör det förbaskat ont i 5 minuter och sen börjar det pulsera och dunka. Och så går man och lägger sig på kvällen och så kan man inte sova för att det dunkar och dunkar. Och efter 4 timmar så somnar man. När du vaknar på morgonen så är tummen så här stor. Men värken har försvunnit under natten. Däremot om du rör på den så är den jätteöm. Men håller du den stilla så här så har du inte ont. Och det beror på att under natten då så har hjärnan läst av. Aj, här kommer en massa skadesignaler. Och nu har det pågått en timme så nu har hon upptäckt att hon är skadad och förbundit den där så att hon inte får stärkramp. Då stänger vi av smärtan för nu är det meningslöst att hon har ont längre. Va? Därför att den akuta smärtan syftar ju till att skydda dig, skydda kroppen så att du inte får in bakterier. Så att vi har alltså inbyggda system som kallas för smärtbromsen. Detta ingår i smärtskolan när vi förklarar för patienterna. Och den finns normalt. Kvinnor har en sämre smärtbroms. Fibromyalgikvinnor har en ännu sämre smärtbroms, så att det är en förklaring till att kvinnor ofta har mer kronisk värk än män. Det är en förklaring till det hela. Och då letar man efter läkemedel då, på olika sätt som dels ska liksom stoppa den här uppåtgående förstärkningen. Och där har man hittat en del, men de har väldigt mycket biverkningar. Och sen letar man då efter läkemedel som ska sätta igång den här smärtbromsen bättre, va? Så att är det oroligt där så ska den gå ner och stoppa. Då blir det liksom, alltså om du trampar på gasen och bromsar samtidigt så står bilen still. Va? Och det är förklaringen till att man försöker använda sig depressionsmedel vid smärta. Det har alltså egentligen ingenting med depression att göra. Därför att för att den där smärtbromsen ska fungera så krävs det 2 signalämnen. Och det är serotonin och noradrenalin bland annat. Och då använder man en speciell typ av depressionsmedel.
som kallas för SNRI-preparat som ökar både serotonin och noradrenalin. Och det är alltså de som heter då Cymbalta, Effexor, Venlafaxin, Mianserin, och det finns en 5-6 stycken sådana. Så att det forskas väldigt mycket på det. Men problemet är med de här är att det påverkar andra celler, så att många, speciellt fibromyalgipatienter, är väldigt känsliga för läkemedel, så att många får ju bieffekter och måste avbryta. Men när det gäller kronisk smärta och fibromyalgi så är det en väldigt, väldigt intensiv forskning internationellt nu. Vad sa du? Det är alltså stor forskning. Oh ja, oh ja. Det är alltså varje år så det är alltså en varje år det 5-6 stora internationella kongresser med 7-8000 läkare och andra. Så att det händer väldigt mycket, och det finns jag visar några tidskrifter, 6 stycken, det finns 10-tal smärttidskrifter inom blodsjukdomar, finns det bara 5 eller 6. Så att när det gäller läkemedelssidan ändå så finns det en hel del hopp inför framtiden. Någon mer som har någon fråga? Ja, vi som har arrangerat det här är Personskadeförbundet RTP tillsammans med AVE. Och i bakgrunden finns det även då Digipunkt och Fibromyalgiförbundet. De som framförallt har jobbat med det, Anneli som står där nere från Gunnarskog, och det är Irene som sitter här. Vi vill tacka dig väldigt mycket för detta. Det var intressant. Och vi vill överlämna en gåva som är från Arvika. Du kanske såg en väldigt stor sån här när du körde in här. Men det är i alla fall en ljusstake som kallas för Taserudstaken och som är signifikativ för oss här. Tack så hemskt mycket. Och det tänkte vi att det kunde vara bättre att hantera än en blomma. Tack. Tack så mycket. Tack ska du ha.